Och jag ska presentera dig som medmänniska. Ja, det tycker jag. Det låter väl mest rimligt. Ja. Det är precis vad jag är. Ja, för det var så du tänkte att det vore bra att bli presenterad. Kan du berätta om hur du vill bli presenterad som medmänniska? Ja, det handlar väl mest om att eftersom jag är skogsbiolog och naturvårdare och engagerar mig för naturen, så blir det lätt så att många människor tycker att jag representerar ett särintresse. Men jag tycker inte att skogen är ett särintresse. Om jag skulle vara, ska man säga, ha ett ekologiskt intresse i skogen, då kanske jag är ett särintresse av skogen. Men mitt sätt att tänka om skogen är att skogen har en röst. Den rösten kan den inte själv framföra. Så jag tänker att jag kan försöka framföra den rösten till er andra. Mm. Och så sa du när vi pratade lite grann innan här att den som har lärt dig och gett dig din kunskap, det är skogen. Ja, precis. Att umgås med skogen på det sättet som jag har gjort, alltså bara kanske titta på den, prata med den kanske på mitt sätt och se dess leverne, det tror jag faktiskt kanske är den bästa mentor man kan ha om man vill bry sig om skogen och kanske förstå skogen, hur den fungerar. Sen har jag haft en hel del goda vänner i det som är väldigt duktiga. Mm. Du och jag har ju inte träffats förut, så att jag är naturligtvis nyfiken på vem du är på många olika sätt. Jag har läst lite om dig, jag har snabblyssnat på ditt sommarprogram. Jag vet ju att du har vunnit ett pris, årets miljöhjälte av Världsnaturfonden. Jag tycker vi ger Sebastian applåd. Det där var nog bara mer tur än skicklighet, skulle jag säga. Men så var det i varje fall. I ditt sommarprogram så säger du: skogen är mitt hjärta. Kan du berätta? Ja. Jag kan tänka mig att alla människor som kanske har gett tid till att umgås med skogen på ett schysst sätt, att se skogens liv, kanske får en inställning att skogen kan bli dess hjärta. Jag vet inte, jag försöker att hela tiden tänka mig om man kan försöka jämföra skogens liv med människors samhällssystem. Man kan se på myrorna till exempel, hur de går mellan de olika myrstackarna och umgås med varandra och hämtar saker därifrån och levererar till nästa myrstack. Så hela skogen och dess liv är precis som vi människor egentligen. Och om man nu har ett hjärta för människor, så bör man ha ett hjärta för skogen också. För ett levande skogsekosystem kanske ändå är vårt absolut bästa vänskapsförhållande till planeten jorden då. Och ja, Sverige är ju ett skogsland. Så att jag skulle gärna vilja se att fler människor bryr sig mer och kanske får ett större engagemang för skogen som ett levande väsen, inte bara som en virkesrik åker där man kan hämta in pengar till prästlönetillgången till exempel. Eller något liknande. Så att försöka se skogen med skogens ögon, inte bara med era ekonomiska ögon, om man säger så då. Så det är kanske det jag menar med mitt hjärta. Det är en del av en kärleksförhållande, kan man säga. Ja. Men hur började det här kärleksförhållandet? Var startade förälskelsen? Oj. Jag började hålla med ett träd. Nej. Nej, men jag tror nog det handlar mycket om att när jag växte upp hos min farmor och farfar, då bodde vi i Vägsen, det är nere i Västergötland där jag är ifrån. Och var ute och plocka svamp. Min farfar är ryss, eller var ryss, han är död, tråkigt nog. Ingemannen där. Flydde till Finland, flydde till Sverige. Fick med min farmor från Finland då. Och de har ju haft skogen som en del av deras vardag. Alltså hämta bär, hämta svamp och ved. Men aldrig förbruka skogen. Intressant nog då, ur ett ekologiskt perspektiv. Helt omedvetet. Min farfar tänkte aldrig göra kalhyggen till exempel. Men han använde skogen, men han förbrukade aldrig skogen som ett ekosystem. Fast han visste inte vad ekosystem var. Men att ha blivit född och uppvuxen på den platsen och vara med dem ute i skogen hela tiden, så har kanske skogen via bärplockning, svampplockning, hämta julgran. Kärleken började troligen där redan. Men då hade jag heller ingen kunskap om skogens levande väsen som ett biologiskt fenomen. Men jag började på folkhögskolan i Stöllet. När jag blev lite äldre så började naturen vara intressant också, att bara få umgås med den. Skåda fågeln, fotografera, fiska, såna saker. Och när jag sedan började på folkhögskolan i Stöllet för 22 år sedan,
och hamnade i Värmland då, som numera nästan i mitt hemland. Så då fick man ta till sig en massa kunskap och man fick lära känna människor som hade ännu mer kunskap om naturen än man själv hade. Mm. En man till som heter Bengt Sonesson som var en väldigt god mentor för mig som bodde i Stöllet och var en fantastiskt duktig som säga, självlärd biolog. Då. Han visade mig saker som blev en helt annan syn på skogen. Och därav kanske kärleken också. Särskilt när man ser då hur skogen skövlas, jag måste faktiskt säga så tråkigt nog, i Sverige. Där de gamla skogarna försvinner och dess liv och deras väsen försvinner också. Och blir som små, små oaser i ett ökenlandskap med bara gran- och tallplanteringar. Och när man får uppleva den här oasen, det var lite det jag försökte förmedla i mitt radioprat också då. Att den här känslan av att gå i en riktig skog, som många människor kanske inte har gjort i våran generation. Några av er som är lite äldre har säkert gjort det, men i min generation är det väldigt få människor som har gått i en riktig skog åtminstone då. Och när man får uppleva den här riktiga skogen på nära håll och ta del av den morgon, middag, kväll och vad som helst, så då blir det kärlek. Mm. Det är bara så. Mm. Ja, i ditt radioprogram så står det vid Drottningtallen. Ja, mormortallen till och med. Mormortallen, ja, precis. Och du säger någonstans att ett träd till och med vackrare än en människa. Ja, alltså den här mormortallen, alltså jag skulle gärna vilja ta med allihopa till Fänstjärnsskogen. Alltså det är alltså Värmlands och kanske hela Mellansveriges finaste naturskog. Och det är tack vare den här mannen Bengt Sonesson som har sett till att det här ska skyddas för all framtid. Och när man står vid den här gamla tallen som har passerat 600 års ålder och fortfarande lever, alltså blir man inte hänförd som människa då? Eller få tårar och någonting. Då är det någonting som är fel, tänker jag. För det här är så fantastiskt. Om man tänker tillbaka 600 år i tiden. Så var det en liten planta. Den har strävat sig fram i 600 år. 650 år kanske då. Och fortfarande lever. Och som jag säger, strävar framåt. Och med tanke på att det här trädet sedan när det har dött. Då tänker vi människor. Ja, men det är ju inte dött träd. För människor är döda. Då ska vi begravas. Träden står fortfarande kvar som döda väsen, fulla av liv med mossor, lavar och svampar och insekter som är helt beroende av den här gamla tallen. När den står som dött träd kanske ett par, tre, 400 år. Till slut så är rotsystemet så nedrötet så att det till slut blåser omkull vid nästa storm. Och då kommer det här trädet ligga där i 300-400 år till och vara ett levande väsen fullt av mossor, lavar och svampar. Alltså, om man älskar livet så måste man älska det här ekosystemet. Det är ju bara så. Ja, för det här, du berättar om en tusenårig cykel. Precis. Mm. Och det är den som saknas idag, den skogsbruk. Mm. Vi hörde ju Ove berätta att vi har sänkt, eller kyrkan har sänkt avverkningsåldern från 160-åriga skogar ner till 80-åriga skogar framöver. Och då tänker vi 80 år, och tänker, ja, men då är skogen mogen för avverkning. Mm. Ja, men 80 år för en skog i naturen, det är ungefär som vi skulle låta oss få själva leva, kanske bli 15 år, bli byxmyndig och få köra moped. Sen är livet slut. Vi ska ha hela livet på oss, tycker jag. Och det borde man också kunna ge skogens möjlighet att få den här känslan att få leva hela livet. Alltså hela livscykeln. Alltså, jag ser ju i dina ögon att de är gränsamma. Det är för att det finns en sån kärlek. Och för att när du ser ett träd så ser du allt det liv som på något sätt finns där och lever i och av. Precis. Och det är lite det jag menar. Att skogen och träden är... Alltså man brukar säga så här. Eller jag brukar få kommentarer. Du ser ju inte skogen för alla träden. Då frågar jag. Vem är det som inte ser skogen för alla träden? Är det jag eller är det skogsbrukaren som vill hugga ner skogen? Alltså skogen är inte bara träd. Skogen är mossorna, stenarna, lavarna, insekterna, fåglarna. Allting. Allt det där är skogen. Och... om ni någon gång, alltså nu är lavskrikan en sån här fantastisk gammelskogsfågel som troligen var mycket, mycket vanligare här i norra Värmland för 50 år sedan. Men nu är den nästan borta. Den dyker upp lite här och var. Och när ni går i en gammelskog någon gång så är det fantastiskt att få bli bemött eller välkomnad av en lavskrika. För de är ganska intressanta, alltså nyfikna de här fåglarna. Så de kommer fram, flyger fram helt ljudlöst, sätter sig på en kvist, tittar på dig. Och säger kanske inte speciellt mycket, men just den här välkomnandet som lavskrikan kan ge dig när du kommer i gammelskogen. Det är på något sätt att du är ett med naturen i det tillfället. Och den känslan, till och med barn eller vuxna människor som kommer att få uppleva detta,
De blir helt hänförda. Jag har guidade turer. Jag jobbar uppe på Fulfjällets nationalpark på sommaren oftast som guide. Och då har vi en sån här plats där vi kan mata lavskrikan i handen. Och när turister från Sverige, Norge, Finland, Europa, världen kommer dit och får uppleva detta. Då blir de lite sådana här små tårögna. Mm. För att det här är ett fantastiskt liv. Alltså Guds gåva, om vi nu kan tänka så. Planeten till oss människor. Välkomnar också att få njuta av det. Det. Vi kan inte förstöra det. Det är min inställning. Mm. Och du kan titta ner på laven. Lavarna. Ja. Hänför. Ja, ja, visst. Absolut. Kan du berätta? Få mig att bli hänför för en lav. Ja, egentligen så ska vi kanske visa sig ut i skogen. Alltså, jag håller inte luft med, men mitt bästa arbetsredskap är ett litet förstoringsglas. Alltså, vissa lavar måste vara så små som man knappt ser med ögonen. Men när man använder det här förstoringsglaset och får komma nära. Mm. Så nära att man kan nästan se könsorganen. Nej, så illa kanske inte det. Men alltså, man kan se de här små liven i dess vackraste form. En sån mossa som vedtrappmossa till exempel, som är 3-4 mm hög, växer bara på gammalt död ved som är mörken. Alltså när ni ser den i luppen, tycker ni inte att det är snyggt, då vet jag inte vad det är fel på egentligen. Det är så fantastiskt vackert. Det är ett konstverk. Mm. Du räknas ju som en ganska besvärlig person. Ja, jag är rätt för det. För att jag förstår att det du säger är ganska provokativt. Du markerar egentligen, alltså du tycker att det sätt vi sköter skog i det här landet imponeras du inte särskilt mycket av. Du jämför med andra länder där man på ett helt annat sätt har mycket större områden som man låter vara orörda av. Och vi låter det bara vara små duttar här och där, om jag har förstått dig rätt. Ja. Så att du är inte särskilt imponerad av naturvården, och jag antar att du inte är särskilt imponerad av kyrkans naturvård heller då, med andra ord. Ja, för att du upplever att det har blivit en vårt sätt att möta skogen har blivit en industri och ingenting annat. Ja, så är det faktiskt. Och alltså, kyrkan är inte mycket bättre än någon annan. Och det finns inte ingen som är mycket bättre än någon annan. Det finns vissa, troligen privata markägare som är väldigt duktiga. Helt omedvetet. Min farfar till exempel, han var inte ens medveten om att det var ett ekosystem han höll på. Men han tänkte att, fasen, jag kan inte ta bort alla träd. Det går bara inte göra så. För träden föryngrar sig självt. Ni vet ju att för mer än 100 år sedan så planterades inga skogar i de här skogarna. Utan de skogarna som jag avverkar är ju faktiskt självföryngrade skogar som är 160 plus nu då. Men då kan man fråga sig, hur kan det komma sig att det har kommit skog till den här planeten om inte människan har planterat det? Det är ju så. Jag jobbade på Stora Enso 98-99 som inventerade och deras skyddsvärda skogar. Då kom jag ibland så där i diskussioner med deras skogsavverkningsplanerare. För då hade de planerat att avverka en skog som jag sa att det här är en skyddsvärd skog och ni är miljöcertifierade, då får inte ni hugga den här skogen. Då blev de irriterade för att jag hade på något sätt överbevisat dem. Och så sa han till mig så här att, ja men Sebastian, titta nu på våra skogsbruks... kartor här. Vi har inte en enda skog som har en högre beståndsålder än 160 år, sa han. Det måste ju betyda att det fanns fan ingen skog alls här i norra världen för 160 år sedan. Och då tänkte jag, vänta lite nu, har du tänkt rätt nu? Då frågade han, har du kollat på att jordens befolkning har en beståndsålder på ungefär 35 år? Menar du att jordens befolkning inte fanns för 35 år sedan? För det är precis samma sak. Alltså vi förökar ju oss lite. Vi har funnits här ett antal tiotusentals, hundratusentals år. Likadant som skogen funnits här, va? Och då blir man lite bekymrad när skogsmänniskor säger sig kunna skog och kommer med sådana kommentarer. Får jag säga att jag blev lite tagen. Min pappa var ju skogsmänniska och jag fick ju som barn vara med och plantera skog. Och när jag nu passerade där jag har varit med och planterade skog så var den avverkad. Jag vet inte vad om det säger någonting om skogen eller om det. Men det var som sagt lite berörande. Men alltså, den här konflikten då som finns mellan behovet av att tjäna pengar på det som är en naturtillgång för oss. Men, som du sa, hela Sverige är fullt av skog. Mm. Behovet av att tjäna pengar och låta detta vara ett levebröd för människor. Och
låta skogen stå där och leva sin tusenåriga cykel. Hur tänker du kring den konflikten? Alltså jag tycker inte egentligen att det skulle vara en konflikt. Alltså jag är övertygad om att vi skulle kunna bruka skogen utan att förbruka ekosystemet. Då. Och det finns ju numera modern forskning som ändå påtalar att detta skulle kunna fungera. Och de pratar om gränsvärden då, till exempel. Att ett gränsvärde för utdöende skulden är att vi ska bevara åtminstone 20% av våra, som säga, ursprungliga ekosystem. För när det passerar den här 20%-gränsen så kommer utdöende skulden bara rasa för vissa arter då, som är helt beroende av just de här typerna av biologiska system. Men den här 20%-gränsen den räcker ju bara till om vi kan bruka den resterande 80% på ett schysst sätt. Och eftersom vi idag inte ens brukar våra 95% som vi har använt i brukning i Sverige på ett schysst sätt, så måste vi alltså förmodligen skydda ännu mer skog då. Om vi inte förändrar skogsbruket väldigt mycket då. Till exempel att sluta med kalhyggesskogsbruk. Till exempel att låta skogarna få föryngra sig själva så de får rätt genetisk mångfald som är väldigt viktig. Så att vi får rätt trädslagsblandningar i skogen så att det inte bara är gran och tall utan vi får även in björk och sälg och rönn och sådana saker och asp. Så att det finns massor man kan göra, men det är bara att vi måste börja lära oss att förstå hur skogen fungerar som ekosystem. Det är bara inom de ramarna som ekosystemet sätter som vi ska kunna bruka skogen. Vi ska inte bruka skogen utanför de här ramarna. Då är vi ute och cyklar, eller ute på jävligt djupt vatten. Mm. För att det provoceras också av att det är bara gran och tall som vi ägnar oss åt i det här landet. Ja. Kan du säga något mer om det? Ja, det först och främst så är nästan all skog som planteras idag, den är inte naturligt föryngrad i Sverige överhuvudtaget. Den är ju på något sätt växtförädlad i våra plantskolor. Och sen åker man ut de här förädlade plantorna som stoppar ner dem i jorden där de inte ens kommer ifrån, mer eller mindre. Bara det känns ju ganska underligt. Sen så låter vi ju inte ens att få bli mer än kanske 60-80 år gamla innan de ska avverkas nästa gång. Mm, det är där jag befinner mig. Ja, okej. Okay. Alltså, då har du faktiskt upplevt. Jag är fortfarande mycket yngre, så jag har inte upplevt det där. Men det kommer med tid också. Ja, det kommer. Men just det här att vi är så likartade. Vi bestämmer att allting ska se likadant ut. Alla träden är lika grova, de är lika höga, de är lika gamla. Det finns ingen mångfald. Alltså, jag brukar säga när jag har guidade turer för folk att titta ut den här skogen som är naturskola, som till exempel Furufjället. Då tittar man på varenda träd, och varenda träd ser olika ut. När jag tittar på er här i församlingen, alla människor är helt olika. Vi uppskattar och verkligen värdesätter mångfald inom människorna. Varför kan vi inte uppskatta och värdesätta mångfalden i skogen? Det är för mig helt obegripligt. Så att kan vi ha ett mänskligt perspektiv på naturen och skogen, så då är det inga problem. När du uppfattas vara en provokatör, vad tror du är hos dig som gör att man uppfattar dig som provokatör? Ja, jag vet inte, jag är ganska frispråkig. Kanske inte är speciellt svensk i mitt sätt, och kanske har lite ryskt och finns blod i mig där. Sen så tänker jag att jag vänder väl kanske upp och ner lite på den här, ska man säga, monokulturen, ska man kunna säga, av den här skogsbruksutbildningen som har pågått i Sverige de senaste 50, 60, 70 åren. Där de flesta människor som kommer ut ifrån jägmästarprogrammen, de faktiskt har samma inställning. Det är ungefär som ekonomer som kommer från Handels. Ingen kan se ett annat ekonomiskt perspektiv eller system än det här marknadsekonomiska systemet. Mm. Fast det finns säkerligen ett uppsjö av olika system som kan fungera också. Mm. Men man har blivit likriktad i sin inställning till hur man ska bedriva skogsbruk till exempel. Och det bekymrar mig. Mm. Jag tycker det är synd, för att mångfalden är ännu en sak som vi måste försöka tänka. Man brukar höra att skogsindustrin brukar alltid säga att men vi har så många skogsägare i Sverige. Vi har 300 000 skogsägare i Sverige. Det ser ju till att vi får en mångfald i brukandet. Ja, men hur många av de här 300 000 skogsägarna är själva ute och petar i sin skog? Det är nästan ingen, utan det är ju då kanske kyrkan som köper upp avverkningen, eller Vedaskog, eller Stora Enso, eller någon annan. Och alla de köper precis samma skogsbruksmetod. Så det är fortfarande en enfald, trots att det är en mångfald i ägandet. Och det tycker jag är bekymmersamt. Och det är klart att det irriterar ju givetvis när jag säger att så här ska vi inte fortsätta. Och sen har jag goda bevis i och med att jag kan den här biologin som finns i skogen och kan visa på att de här arterna försvinner när ni brukar skogen så här. För att vi har ju faktiskt blivit itutade att det svenska skogsbrukssystemet eller skogsbruksmodellen är världens mest miljövänliga, vilket
för mig är bara rent bajsprat. Så att jag kanske är provocerande för att jag, alltså folk tror att allting är okej i Sverige, men det är inte det. Det känns jobbigt som människa att faktiskt rent få sig själv eller rannsaka sig själv. Jag kan ta ett litet exempel med mig själv faktiskt. Jag, när jag var 12 år, mellan 10 och 12 års åldern, så mobbade jag en polare vi var inte polare som mobbade någon. Men vi gick i skolan samtidigt, i grundskolan hemma i Mån, jag kommer från, och vi slogs alltid. Alltså det var någon jag skulle ta ut min aggression på, så var det honom. Och jag kände mig ganska dum när jag väl blev medveten om hur dum jag har varit. Men man vågade inte säga förlåt när man var 12 år. Det tog 7 år med att rannsaka mig själv. Och när jag träffade honom utanför affären med Mån där, när jag var 19, då kände jag bara att det kom upp över mig. Jag måste be om ursäkt. Och då gjorde jag det. Och han accepterade det. Han tyckte jag var dum i huvudet. Så han bara om ursäkt. Vi var ju bara barn, så han. Ja, visst var vi det. Men jag känner en väldigt skön känsla inom oss att jag vill säga förlåt till dig. Och tänk om alla jägmästare skulle tänka så. Förlåt, vi har haft fel. Vi är 5 plus till här fel. Och bara kommer under fem att vi kan faktiskt bruka skogen utan förbruka ekosystemet. Det vore ju fantastiskt. Ja, förlåt, så, det kan vara utsvävande. Nej, alltså, du ser framför dig. Alla utbildare och alla jägmästare kommer ändå och be skogen om förlåtelse. Ja, det vore fantastiskt. Jag tror att ganska många jägmästare gör det faktiskt. Ja. När man läser gamla böcker, alltså ni som är ute kan kolla på antikvariat och grejer. Eller på biblioteket. Försök att leta reda på en del sina gamla böcker som handlar om skog. Ni som ändå är värmlänningar här, skaffa boken Natur i Värmland från 1954 av Kaj Kure Lindvall och Magnusson, någonting ett annat man. Det är alltså en uppsjö av små essäer om naturen i Värmland. Och läser ni då till exempel Bo Österlöf, som då jobbade på Uddeholmsbolaget som skogstaxerare på 40-talet. Läs ni hans essä om skogsbygden i norr och hans avslutning där han varnar för den utveckling som vi har sett nu då, att arter försvinner från. Då var han alltså skogsbrukare, jägmästare. Han varnar 1954 för det som har skett de sista 50 åren. Så det fanns folk redan då som var jägmästare som fattade någonting, men som aldrig blev hörda på för att de inte fastade det ekonomiska systemet. Det talar ju mycket om att det finns mycket som är utrotningshotat idag. Kan du berätta lite för oss om vad är det som är utrotningshotat? Vad är det vi kommer att se om 100 år? Ja, om det fortsätter som det gör nu då, så kanske det blir svårt för oss i Värmland att se lavskrika till exempel, som är ganska beroende av fullskiktade skog. Jag vet inte om ni förstår en fullskiktad skog, men en skog som har alla åldrar i trädskiktet. Allt från den gamla och döda träden till de unga träden. Och har en trädslagsblandning som är intressant. Och mycket hänglavar. Hänglavar tar ju väldigt lång tid på sig att återkomma till skogen. Man kan kolla på olika arter, ungefär hur gammal skogen är bara. Tittar man på vanliga grova tagelavar så kanske skogen är 40-50 år. Kollar man på garnlav som är en rödlistad art idag och som är hotad. Inte hotad, men den är på väg att bli hotad. Den kräver kanske 100-120 år att skogen ska kunna stå där så länge innan den dyker upp och tar ut skogen. Titta på en sån art som långskägglav då, som kanske kräver 300 år på sig för att återkomma till skogen. Om den överhuvudtaget finns i landskapet, vill säga. Och sen har vi då en värstingart som heter långt broktagel som vi i Värmland faktiskt har ett världsansvar för. Vi har de flesta fynden tillsammans med Dalarna och Norge av den här art som är oerhört sällsynt i världen. Den kanske kräver tusentals år för att skogen ska kunna stå på samma ställe för att kunna återkomma till den här platsen. Då tänker man att om vi nu låter skogarna bara vara 80 år gamla när de ska avverkas, då hinner naturen aldrig anpassa sig till den här 80-årsperioden för att kunna leva där igen. Så det är det som är problemet med utrotning, att vi ger inte skogen och naturen en möjlighet att kunna få ha sitt liv. Som jag sa förut, att tänk om vi själva bara skulle få leva till 15 år. Då skulle vi aldrig kunna få utvecklas och bli mogna människor som tar väldigt schyssta beslut och kanske kan kramas med andra människor, va? I alla olika åldrar. Lite av den tanken tycker man ska ha när man är i skogen. Vi har talat om konflikter mellan de ekonomiska intressena att använda skogen och de ekologiska intressena av mångfald och att bevara att leva efter ekosystemet. Hur ser du turistnäringen i relation till skogen? Ja,
Jag jobbar på Fulefjället som jag sa förut, och där har vi ju urskogar runt omkring. Och det kom upp en holländare här förra sommaren. Och han hade varit i Glasskogens naturreservat och vandrat. Och han var så chockad över att det var fan ingen skog kvar där. Och förlåt att jag svär förresten i den här församlingen. Men jag är ganska emotionell. Jag kastar ur mig här. Och den här mannen, han beklagade sig så hemskt över att... Men är det sån där skog som ni ska ha som reservat? Hur kan det vara möjligt? Hyggen och ungskogar och plantager och grejer. Ja, jag sa att det är ju riktigt reservat. Det är mer som ett sånt här friluftsområde, men det kallas för reservat fast det är inte skyddat på något sätt. Men nu har det kommit till Fulefjället, så nu kan du uppleva riktigt skog, sa jag. Och han sa att det är en enorm skillnad på då, skog och skog. Så att en turist som får uppleva en riktig skog troligen får en helt annan känsla för skogen än vad en människa som bara går i sina skräpskogar då. För det är precis vad det är i skogen då. Och jag skulle tro också så här, man tänker efter. Tänk människor som bara kommer till Glasskogen och får uppleva Glasskogen. Och så här, åh vad härligt att komma till skogen, vilken vildmark. Och aldrig fått se Fulefjällets urskogar sen. Den kommer bli helt chockad. Då kommer man tro att, men så här ska inte skogen se ut. För det är så som jag också har lärt mig. Min farfar till exempel, han var ju skogsbrukare. Inte skogsekolog. Han tänkte så att skogen måste skötas hela tiden. Skogen ska städas. Ja, det här du ska ta bort det för du kan få det. Så att han var ju helt omedveten om att kanske låta det döda trädet stå kvar istället i skogen. Men om man blir matad med den här tanken att så här och så här ska det vara. Om man till slut bara bejakar den sanningen som kommer från kanske ett särintresse som i skogsbruket till exempel. Ja, då blir det så. Då tror man att så här ska skogen se ut. Och det är det som är bekymret. Jag tänker på alla människor som åker i Sverige. Så här, men det finns ju bara skog överallt i Sverige. Vad klagar du på? Ja, men snälla vän, har du bort en riktig skog? Nej, det har de inte då. Och sen man tänker på Fänstjärnsskogen som är kanske den mest ursprungliga vi har i Värmland. Det utgör 90 hektar av Värmlands 1,3 miljoner hektar skogsmark. Alltså, gör en beräkning på era mobiltelefoner nu. 90 hektar utav 1,3 miljoner hektar. Hur många procent, eller promillen, är det? Så att det känns ganska ynkligt. När man tänker tillbaka till att Fänstjärnsskogens skogsmiljöer var sådana som var ganska vanliga i Värmland för mindre än 100 år sedan. Förlåt att jag säger vad det är. Nej, men det är precis det du ska göra. Det är min uppgift att få dig att säga. Tror du att... Du sitter ju i jägmästare och det sitter folk som har behov, som här som är mån om att ha pengar i skogen. Tror du att vi vågar släppa ordet fritt? Absolut, jag sa till min flickvän att jag kommer förmodligen komma hem med en massa tomatskal och skit. Ni får väl se. Alltså, du började med fråga om du trodde att du och jag skulle hamna i handgemäng, men det har vi inte gjort än. Alltså jag är en ganska trevlig människa. Jag är inte på något sätt hatisk mot någon. Jag älskar människor överlag, jag älskar naturen också överlag, men... Alltså, det är fint att du säger det nu när jag ska lämna ordet fritt. Egentligen är jag en trevlig människa, bara så ni har det som utgångspunkt. Nej, kör på. Ja, ordet är fritt. Jag blev tyst direkt. Jo, Sebastian, du nämnde där att skogsnäringen eller något sånt har verkat för skogsbruket för det här. Men det borde ju egentligen inte vara för alltså med Osvastiftet och så. Vi är ju skogsägare, vi driver ju inga pappersmasseindustrier och sådär. Vi har väl inte som så, det borde ju kunna tjäna mera pengar på att sälja bättre kvaliteter istället för att fokusera på de här... volymerna, det är mera massaindustrins intresse för att ta sina gigantiska pappersmassefabriker. Annars måste de köpa från Ryssland, för då vill de att folk ska kalavverka sina skogar. Vi borde ju kunna egentligen köra hyggesfritt och få bättre kvalitet och egentligen både tjäna mera pengar och då ha ett produktionsskogsbruk som
Så det ekonomiska systemet säger ju att vi ska tjäna snabba pengar. Varje kvartal ska ju vara en uppgång i börsen. Och att bedriva ett kollektivt skogsbruk handlar kanske om att man ska planera sitt skogsbruk kanske i 25-årsperioder, 30-årsperioder. Och då funkar nog inte kanske den här tanken, om man nu ska följa den här marknaden, tror jag nog. Och det är klart att stiftet skulle absolut kunna säga så här, nej, men vi vill inte att det ska vara kollektivt på våra marken. Men frågan är bara vilka skogsbolag som skulle komma och köpa de markerna då. För det finns inga skogsbolag i Sverige som skulle bedriva ett kollektivt skogsbruk. Men om alla privata markägare, inklusive stiftet, skulle ställa det som krav att vi vill inte ha några körskador i våra marker, vi vill inte ha några kalhygg i våra marker, vi vill ha blandskog i framtiden, då skulle vi förmodligen kunna förändra. Men då måste ju också jägmästarna till exempel i stiftet tycka det också. Om inte nu alla politikerna som finns eller alla församlingsmedlemmar säger så. För då kanske stiftjägmästarna också måste följa den principen. Men det är ju inte säkert att jag vet att de kommer göra det. Så länge det blir något tryck på dem. Och det är ju så att jag tänker att jag brukar säga till markägare, jag har sådana här markägarträffar ibland och säger så här, men vi måste ju kalhugga. Nej, det måste vi inte alls göra. Det är bara att säga till skogsbolaget att vi vill inte ha kalhugga. Ja, men då kommer de inte vilja hugga. Ja, men skit i att låta dem hugga dem. Så är det inte. Nu verkar det som stiftsjägmästare. Jag hade inte tänkt att jag skulle blanda mig i så mycket. Men jag är väl den enda jägmästaren här. För är det så eller? Det är nog mer jägmästare. De kan känna sig påhoppad. Jag tyckte det är en väldigt intressant diskussion det här om förädlingsvärdet. Och jag tror att den har jättestor betydelse om vi nu tänker oss att man ska ändra skogsbrukets riktning i Sverige. För det är precis som ni säger att det är väldigt inriktat på bulkproduktion och ja, den byggreglar och pappersmassa. Och det är klart att det är svårt då att tänka sig på samma ekonomi i ett blädningsskogsbruk. Det är många som har varit nere i Lübeck och tittat nu efter att blädningsdiskussionen har tagit fart de sista åren. Och där jobbar man ju på ett helt annat sätt med individuella träd och att maximera förädlingsvärdet. Man kan åka, ett svenskt exempel dit man kan åka och titta i på Visingsö till exempel. Jag vet inte om ni har sett hur ekar brukar se ut som står fritt på odlingsmarkerna. De blir ju 10 meter höga och en meter breda och breder ut sig som stora sparbanksekar och så här. Och de duger inte till särskilt mycket som virke. Men på Visingsö har man ju odlat träd som är odlat ekar som är planterade för skeppsbyggnationer. Och de är skötta under hela sin växttid med moderträd, amträd som har skyddat stammarna och de är skyddade mot bete. Och de är nu högväxta, spikraka och kvistfria och varje stam är värd, jag har ingen värdering på det, men någonting, det är ju ett helt annat typ av skogsbruk än det vi normalt bedriver. Och det skulle man ju kunna göra i en helt annan typ av skogsbruk. Mer skötselintensivt, mycket högre förädlingsvärde, mycket mindre inriktat på stora kalhyggen. Men vi har inte den marknaden idag, så det är ju någonting som, då måste vi ju vilja det. Och då måste vi bygga upp den produkten och den marknaden. Det ligger säkert jättemycket i det, som du också säger, att vi är inte där för att vi är för likriktade helt enkelt för att se och utveckla den möjligheten. Men faktum är att när jag har gått på Skogis så har jag, mina första år när jag läste virkeslära och skogsskötsel, så jag har varit på många småsågverk på studiebesök där precis de här sakerna har sagts. Vi måste öka förädlingsvärdet, vi måste lära oss att såga bok och ek och långsamväxande fura som, där vi sågar ut små bitar till möbelsortiment och faner och så vidare. Och vi måste få ut ett mycket högre förädlingsvärde, det är Sveriges framtid. Men det är på något vis som att det går inte in. En ganska ödmjuk stiftsjägmästare, tyckte du inte det? Jo, jag är positivt överraskad. Varsågod. Ja, tack. Ja, du sa någonting om här att aldrig förbruka skogen och skogen försvinner. Vi har väl aldrig haft så mycket skog som vi har idag egentligen i virkesmassa. Sen bara några ytterligare saker man tänkte på här, att om man inte gör något med skogen, antingen brinner den upp eller också så blåser den i kull. Och
Det är klart att det ur miljösynpunkter kanske det är bra. Men det är ju inget netto för skogsägaren. Och slutligen det här med att vi tappar mycket av de växter och organismer som finns i skogen. Det kanske inte bara är skogsbrukets fel, utan det kanske finns andra faktorer som påverkar detta också. För att du har ju utsläpp av olika slag. Och det kanske inte är skogsägare fel, utan det kan vara någon annan som är orsaken till detta. Ja, tre intressanta frågor. Jag tror inte du ska lägga all. Nej, alltså jag lägger egentligen ingen skuld på skogsägaren. Jag lägger skuld på skogsnäringen, alltså skogsbruket i Sverige. Det är de som är problemet. Skogsägaren är inget problem så länge skogsägaren själv vågar ställa kraven på skogsbruket. Men första grejen är, det var ju aldrig funnits så mycket skog som finns idag. Det är ju en sanning med modifikation, som man kan säga. Om man tittar på prins Karls utvärdering av hur mycket skog som fanns i Sverige, hur mycket timmerskog som fanns i Sverige 1846. Jag brukar hålla ett bildföredrag, nu har jag inte de bilderna med mig här, men då finns det en karta på hur mycket timmerskog det finns i Sverige. Och timmerskog 1846, det var ju inte de där träden, utan timmerskog 1846 var de här träden. Och då var det väldigt stora arealer ända ner till Skåne och Småland som var urskogsartade skogar troligen då. Sen har vi då haft en dimensionsavverkningsepok under en 100-årsperiod minst i Värmland där, från tidigt 1800-tal till ända fram till 1900-talets början, där man bara plockade de grova träden. Och eftersom de grova träden innehåller den mesta kubiken, så blir givetvis mängden skog mycket, mycket mindre. Men det var inga kalhyggen som gjordes då på 1800-talet. Däremot så fanns det många klena stammar kvar i skogarna. Men de var inte intressanta ur ett skogsbruksperspektiv, för att sågverken på den tiden ville ju bara ha grovstam. Och då kan man säga så här att skogens ekosystem levde fortfarande trots att de här gamla grova träden var borthuggna, och att mängden, ska man säga, kubikmeter då var väldigt liten på början av 1900-talet och första halvan av 1900-talet. Sen har ju då våra växtförädlade träd som har planterats sedan 50-talet, givetvis som Ove också sa förut, att de växer väldigt mycket bättre. Vi kan ha ökat tillväxten i Sverige med kanske 20% eller någonting i skogen. Då kan man undra sig, hur kommer det sig att om vi nu kan försöka att öka tillväxten i skogen så mycket, inte har råd att kunna lämna 20% till exempel? För då har vi fortfarande kvar med 100% som en gång tidigare kanske skogen var. Så det kan vara en tankeställare för dig också som frågeställare då. Sen ställer du frågan om det här med att skogen, om man inte sköter den, så kommer ju naturen bara ta koll på den ändå. Och så är det ju. Jag menar, om inte, alltså vi människor är ju inte heller långlivade egentligen. Vi kommer ju dö ändå. Men det intressanta med skogen som ekosystem är att det mest levande vi har i skogen är faktiskt den döda veden. För den döda veden är, ska man säga, mamman eller maten för massa levande djur och växter som inte kan leva på ett annat sätt i skogen än just på den döda veden. Så de levande träden har ju ett eget försvarssystem mot till exempel insektsangrepp eller svampangrepp. Men de döda träden, där kan de här svamparna och insekterna leva. Så nu måste vi kunna ge de här insekterna och svamparna också en möjlighet att kunna finnas kvar. Och det har ingenting med utsläpp av, som säga, gifter att göra, att de försvinner. Vi hade ju då kanske på 60-70-talet hade vi stora utsläpp av försurning. Svavel, precis. Som skapade mycket stora försurningseffekter. Och det försvann väldigt mycket lava då, som är väldigt beroende av att ha basiska miljöer att leva i då. Men du, är det inte så att jag kommer ner i det här 20 kilo per hektar och får upp i dag? Det gör det säkerligen. Och det har ju givetvis bättrat på tillväxten också. Det blir ju större. Självklart, självklart. Det ser vi ju bara på åkerkantral. Ja, visst. Men även då det här som plantskolorna, de har ju alltså växtförädlat, inte genetiskt, men ändå på något växtförädlat då, planter så att de ska växa bättre. Och det är ju ganska dystert tycker jag att man gör så, med tanke på att naturen faktiskt skapar skog av sig själv helt gratis. Vi skulle inte ens behöva ha ett plantskolor för att kunna ha en skog i vårt land. Vad säger du om det då, att vi ska ta på skogen och göra energi då istället för att släppa ut en massa olja och bruka olja som vi... Ja, alltså det... Vad tror du om det då? Alltså,
Jag tror inte att det är speciellt bra om man tänker på det, så som det fungerar idag. Vi har ett samhällssystem som lever över sina tillgångar. Vare sig det är olja eller om det är skog. Alltså skog släpper ju också ut koldioxid om man förbränner den. Så att sluta med oljan och sen bara bränner och släpper ut massa koldioxid från skogen, så det är fortfarande koldioxidutsläppen som är problemet. Men det är ju en förnybar resurs. Det är en förnybar resurs, men med tanke på att de enormt höga koldioxidhalterna som redan idag finns, så borde vi egentligen försöka stoppa koldioxidutsläppen överhuvudtaget. Och då hjälper det inte om vi köper massa skog till bensin eller olja istället. Det innebär att det förvisar det här i framtiden. Ah. Då tur du. Anta att du är nu i morgon på ett telefonsamtal från regeringen där de ger dig uppdraget att ta hand om Skogsvårdsstyrelsen, och uppdraget är att du tar till fråga i dem, så ska du lägga fram ett långsiktigt program för vad du ska berätta med de kvinnor vi har. Nästa år så träffas vi här och då ska vi redovisa de här långsiktiga programmen. Du skulle det programmet se. Alltså, eftersom du berättade att jag var en provokatör, så att du visste, så kan jag säga så här att mitt första besked skulle vara direkt: skydda minst 20% av den produktiva skogsmarken i Sverige. Det är inga problem. Fast det är klart att det är ett problem för skogsbruket. För idag har vi ungefär kanske, i Värmland tror jag det finns ungefär 10% slutavverkningsmogen skog kvar. Alltså skog som är över 100 år kan man säga. Och det är det som är slutavverkningsmogna åldern som vi har använt under de sista kanske 30-40 åren. Och då förstår ni att om kakan är den att biologisk mångfald finns i den här gamla skogen samtidigt som skogsbruket vill ha samma kaka, då blir det väldigt rabalder. Då kan man fråga sig, ska vi då satsa på skogsbruket och offra skogen? Eller ska vi satsa på att bevara skogens ekosystem och låta skogsbruket betala sin skuld en liten stund? Ni vet hur grekerna har ju levt över sina tillgångar, lånat pengar. Och helt plötsligt kommer IMF och hela Europa och hela världen säger att ni måste betala tillbaka. Okej, det får vi göra då, på något sätt. Så är det här med skogsbruket också. Skogsbruket har levt över tillgångarna, skogsekosystemet som tillgång, inte virkesvärdet, eller virkesvolymerna, för de har ju ökat. Men det är fortfarande virkesvolymerna som ökar, de är ju under 50 år, alltså under slutavverkningsålder. Så avverkar de fortfarande då, gamla skogen som finns kvar, med våra rester av naturlig innehåll. Stora Enso till exempel, de har ju redan börjat avverka sina kontorta planteringar som bara är 35-40 år gamla till och med, för att de vet att virkesvakan kommer. Så att först och främst, skydda mer skog. Det andra skulle vara att vi brukar 30% av vår skog med kalhyggesfria skogsbruksmetoder. Och då tänker jag att vi har ju en skogsförslag som har jämställda miljömål och produktionsmål. Och jämställdhet till mig är 50-50. Men forskningen säger ju att vi behöver inte skydda 50% av skogen för att kunna bevara biologisk mångfald om vi bara sköter resterande 80% på ett schysst sätt. Då tänker jag att okej, om vi nu bevarar 20% och sköter åtminstone 30% av skogen med kalhyggesfria metoder, då får vi någon slags jämställdhet. För då får vi hälften av all skogsmark i Sverige kommer alltid vara trädbeklädd. Och den andra halvan kommer alltid ha ett kontinuitetsbrott, som det kallas så fint. Ett kalhygge alltså. Så då har vi en jämställdhet som fungerar. Samtidigt som vi kanske kan bruka 80% av skogen och vi kan fortfarande bevara skogsekosystemet. Så det skulle vara mitt första förslag. Sen får vi se hur det skulle reageras på från andra håll då. Nu är det Ove som får sista frågan innan vi avrundar. Jag tänkte bara kommentera det då, att det finns ju nu faktiskt ett lagförslag som ligger om att sänka den lägsta slutavverkningsåldern. Och de som har lagt det förslaget, det är ju Sveaskog då, för norra Sveriges del, som vill slutavverka sina skogar ännu tidigare med argumentet att det ger oss en respit, så att säga, att istället då spara undan de värdefullaste äldsta skogarna. Nu råkar jag också veta att flera naturorganisationer tycker att det här är rent ut sagt förjäkligt och menar att det är girigt och så vidare. Vad tycker du om det? Ja, jag är lite i luven kan man säga på Herman Sundqvist, som inte här idag kan försvara sig, så jag ska inte snacka skit om honom egentligen. Men han är ju skogschef på Sveaskog, och ett av hans senaste blogginlägg så kallade han mig för klimatförnekare, för att jag vill bevara skogen. Så, alltså när Sveaskog kommer med sådana idéer om vi ska sänka slutavverkningsåldern, så är jag lite skeptisk. Jag tror inte att Sveaskog kommer att sluta att avverka gamla skog. Jag ser faktiskt flera gånger om
Jag jobbar just nu med att inventera naturskogar uppe i Västerbotten och länsstyrelsen där. Och då råkar jag se såna här skogar som Sveaskog ska slutavverka då. Och det är ju rena naturskogar. Så Herman Sundqvist och Sveaskog kommer inte sluta att hugga gammelskog bara för att de får hugga mindre, eller yngre skog. De ser möjligheten att kunna få mer skog bara. Det är det som krävs. De vill bara hugga mer. Så att tanken är god. Om det skulle villkoras när man skyddar mer äldre skog så... Då skulle jag absolut kunna tänka mig det. För jag skulle tro att några av de här skogarna som är planterade på 50-talet har troligen mer volym än de här gamla skogarna som har levt för sig själv i de sista 150 åren. Så att, skulle det villkoras att all gammal skog ska skyddas och de får hugga sina planterade monokulturer och gran eller tall, kör på. Helt okej. Men det villkoret tror jag inte kommer med i skogsförslaget. Nu sa jag visserligen att Oves fråga var den sista, men jag är beredd att förhandla. Så då får du, Lars, din fråga blir den sista. Vi är ju några som inte är jägmästare och ändå har en roll att bestämma. Nämligen förtroendevalda som sitter i en nämnd, egendomsnämnden i Karlstad stift. Och vi är ju inte så där jättekunniga alltid om vad tjänstemännen håller på med. Men vi tror det ibland att vi har en viss bild på det där. Och där finns ju, vi för ju alltid en diskussion om det här, hur det ska se ut i framtiden, och vi är i viss mån också ansvariga. Jag blev väldigt fascinerad över det här med när du pratar om det här med själen i skogen, väldigt likt kyrkans idéer om vad som står i Bibeln och vad som finns möjlighet. En gång så blev vi ju satta i en fantastisk skog i Bibeln där vi skulle leva och ha det väldigt trevligt. Och så gjorde vi en gallet och gick till det förlorade det trädet vi inte fick komma till. Jag hade frågat teologerna vad det var för träd vi inte fick komma till och äta ur. De har inte artbestämt det än efter alla dessa tusentals år. Samtidigt så måste det finnas en strategi. Om man nu ska göra någonting nytt så måste det finnas någon idé och en strategi. Ibland har jag tänkt på det med ett stort kalhygge som ska då avverkas. Och så är det en sån här planterad skog. Det finns bara granar, det finns inget annat. De sparar nästan. Någon enstaka lövstubbe kan man komma och så är det helt kalt. Då säger man, nu har vi en början här. Hur kör vi då med det nya kalhugget, för det ska bli någonting i framtiden som liknar det du pratar om? Ja, låt det stå. Ganska simpelt svar faktiskt. Det tar lite längre tid att få vuxen och volymrik skog kanske, och enkelt att hugga. Men om skogen får stå efter kalhugget så finns det en stor möjlighet att det blir gran, tall, asp. Svårt med asp, vi har stora ärrstammar som heter asp. Björk, rön och sådana saker. Och sen så kan man då börja bruka skogen med till exempel den här kalhyggesmetoden, att vissa träd som växer bättre, som de kör i Lübeck då, att man hittar de olika trädindividernas sätt att leva på och växa på, så kan man alltså se till att man gynnar dem på något sätt. Men hur man ska bruka skogen på kalhyggesmetoder, det är inte jag en expert på, men det finns folk som är mycket mer kunniga, så snacka med dem till exempel. Sen om ni vill ha mer information om den svenska skogen så kan ni bjuda in mig till att ha ett bildföredrag för er på egendomsnämnden där. Så kan ni få en liten bättre koll på vad som händer och sker i svenska skogen. Att du gillar fusionsjazz och fantasy, har det någonting att göra med skogen? Nej, jag vet inte. Fusionsjazz kanske är... Alltså... Jag vet inte. Musik har varit en stor del av min vardag sen var barnsben. Min pappa var gammal sån där, ska man säga, han är född 51. Och ni känner ju till att folk som är födda på 50-talet gillade att vara ute och stöka på 60-talet. Under hippietiden. Och jag är född och uppvuxen med Frank Zappa som stor musikalisk idol. Och ur det så har säkert den här fusionsjazzen också blivit en del. Jag tycker att, som jag säger i mitt sommarprat, att fusionsjazz musiken är väldigt, väldigt demokratisk och solidarisk. Jag gillar de två orden. Om man tittar på de här stora stjärnorna som Britney Spears och grejer, så är det alltid att det handlar alltid om en person. Att det är den som är kungen på något sätt, eller drottningen på scen. Medan hela bandet som skapar musiken, så det är denna drottning och kung faktiskt sjunger till.
de blir mer eller mindre förminskade till ingenting. Medan i fusionsjazzen så är hela bandet lika mycket värda. Alla får sin stund i rampljuset. Trummisen får spela sitt trumsolo, gitarristen får göra sitt, basisten och keyboardisten också. Och därmed så är det en solidarisk känsla att alla är lika mycket värda. Och en demokratisk känsla att alla får säga sitt. Så därför gillar jag fusionsjazz också. Och sen att det är oerhört kompetenta musiker. Och gillar man utanför räkor, som det är så fint att man spelar gitarr, man spelar utanför tonerna. Så då är det fantastiskt att lyssna på fusionsjazz. Vilka rytmer. Tänk när man spelar i udda taktarter. Man vill nästan, det går inte att dansa till, va? Men jag dansar inte ändå. Utan jag försöker njuta av tonerna och känslan av att de här människorna skapar någonting i sitt här och nu. Och det här och nu, att leva här och nu, det är min stora passion i livet. Mm. Leva här och nu, och precis som i fusionsdans, ibland går lite utanför. Absolut. Lars nämnde om det här med trädet som är väldigt centralt i de olika formerna av bibliska berättelser. Både symbol för det som gick galet, men också det som är det stora tecknet på liv. För bland de allra sista orden i Bibeln så står det ju så här. Mitt på den stora gatan med floden på ömse sidor stod livets träd som bär frukt 12 gånger om året och ger sin skörd varje månad. Och trädets blad är läkedom för folket och ingen förbannelse finns mer. Det är fantastiskt. Alltså, jag bara måste säga en sak. Alltså, biskopsbrevet som kom ut i våras är ju helt fantastiskt. Alltså när svenska biskoparna går ut och tar parti för naturen. Om vi nu kallar det gudskap, jag är inte själv troende, jag läste det. Men alltså, livet för mig är min Gud. Livet som sådant hos mig som människa, eller som de här blommorna, va? Alltså, livet är en gåva som är oerhört stort. Vi kan inte bara förneka det och bara vara till oss människor. Vi måste låta naturen få ha ett liv också. Och det är så man kan tolka biskopsbrevet. Och den här nya påven som också tar parti för naturen och planeten. Alltså, man blir ju för fan en tårögd. Alltså. Det är fantastiskt. Och då tänker jag att äntligen så är vi på samma nivå. Okej, vi kanske inte tror på riktigt på samma sätt. Men vi tänker ju samma. Vi tänker att planeten är vårt hem. Och det räcker väl gott nog, tycker jag. Så att om det nu skulle finnas en pärleport, så hoppas jag att om Sankte Pärn står där, att även om inte jag tror på Gud, så tror jag att han förstår att du har rätt inställning till livet. Och det räcker då. Jag tänker för att jag skulle kunna säga så om det, att du har upptäckt någonting av det heligaste i tillvaron. Nej, jag skulle tro det. Mm. Och det är livet. Sebastian, tack för samtalet. Tack. Och ni som tog illa vid det, ta inte illa vid det. Jag tackar för att ni stod ut också. Det är fantastiskt med människor som är berörda av det som handlar om livet. Likgiltighet är det farligaste som finns. Att ha de som är likgiltiga vid tömmarna, då går det inte väl. Men de människor som brinner och som vill bevara livet och ser det storslagna i livet, de människorna ska vi ta på allvar. Det är inte så att de alltid har rätt, men de ska alltid tas på allvar. Tack Sebastian än en gång, och ordet är ditt. Ja, jag kommer över till det.